Hej igen, mig heter jag. Tänkte göra en video till nu. Och jag köpte sån här på Elgiganten. Retro-Bit Super Retro-Cade. Den här nytillverkade retrokonsolen, den kom 2017 från amerikanska Retro-Bit. Det på Elgiganten igår. Nu börjar jag med att skriva upp den samman, så börjar jag med att ta det här rödliga bandet. Hatar såna här jävla buntband. De fördärvar lådorna, ser ni. Som jag så. Öppna tittan så på spelen. Där ska vi 98 spel. Jag har läst man kan med hjälp av SD-kort stoppa i fler spelen. Vi tittar så ut. Se om det mer ska öppnas då. Jo, där är det. Men det är igen tejpade, det får ju skära loss tejpen. Ja, det var nog allt. Nu öppnar vi den. Tittar vad det är för något. Jag tittar, jag vet vad det är för någonting, men ändå. Ja, man får inte öppna ner till det, skitsamma. Vad är synd ju? Ja, skitsamma. Här är instruktionsboken. Så har med 2 handkontroller, trådade handkontroller. Ja. Så. Så sådana 3 meters kabel. Perfekt, man sitter i soffan och spelar. Så. Och sen. Här är själva konsolen. Väldigt liten är den. Retro-Bit Super Retro-Cade. Handkontrollerna. Kopplar in dem en gång. Tycker de påminner lite om, jag vet inte, Sega Mega Drive kanske. Blandning med Sega Mega Drive och Super Nintendo. Så. Vatten. Lyckas de trassla allt in sig i kladdar. Så en till. Och 2 stycken. Så. Det var handkontrollerna. Nu ska man koppla in bilden också. Som vanlig standard HDMI-kontakt.
kan man koppla in den både med HDMI och RCA till tjock-TV. Vi tar den. Ja, elsladden. Vi kollar vilken styrka det är. Man fick tyvärr inte med någon propp. Så man får ta sån mobilladdare. Legotag. Se var la mina glasögon någonstans. Var la mina glasögon någonstans. Annars är det lite svårt för att läsa. Nej, jag ser mig klar att läsa något i glasögon. Det är dåligt ju. Var la mina glasögon någonstans. Jag vet inte, jag ska kolla. Där är ett par glasögon. Det var bra. Svårt att läsa utan glasögon. Hooking up your Super Retro-Cade konsol. Det jag är mest intresserad av är vilken styrka det ska vara på 5 volts. Och en ampere-timme. Tror det är 5 volts. Ja, jag tror det är rätt. Det är sån den jag har till den laddar Elgiganten. Och jag använder det är samma styrka. Jag tror ju. Ja, vi ser om det funkar. Jag ser man tar med en elsladdare. Jag kopplar in här. Det blir nog rätt så. Så. Vi ser. Koppla in elen också. Nu startar. Ja, så kommer den. Super Retro-Cade. Där spelar den ju. Ja, många elever svensk spelar. 98 spelare. 1942, 10 Your Fight. 19 The Battle of Midway. Act Sunset Super. Act Duel. Vad fan? Vad fan har hänt nu? Jaha. Man får krångla här nere. Nu skjuter vi. Jag vet inte vad har hänt nu. Jag vet inte. Ja, jag får testa sen. Jag står screen. Softcoin. Nu ska jag sån där. Ja, typ ett sånt shooter. Ja, nu var säkert jättebra detta. Ja, det är bra. Ja, det var säkert jättebra. Den är säkert klar. Köpte den på Elgiganten i Malmö.
Retro-Bit Super Retro-Cade. The Ultimate Home Arcade. Så är det en massa spel man kan välja på. Mighty Final Fight, Fighters History, Gunsmoke, Brain Commando, Double Dragon, Super Time, Hammer Harry, Mega Man 3, Strider, R-Type 3, Super Ghost, Super R-Type 1942, Trojan, Armed Warriors, Knights of the Sword, Final Fight 3, Final Fight, Mega Man 2, Joel Mac, Boy Time, Double Dragon och så vidare. Ja, det är nog jättebra. Det är jättebra. Ja, ha det gott. Hej hej. Lille bussen ut. Jag väljer där på, vad heter det? HDMI eller RCA. Så. Handkontrollerna är där. Kartongen är här. Som sagt var, köpte den på Elgiganten. Finns på många andra ställen. Jag tyckte den kanske på Elgiganten. Det är nära var ju. Ja, vad ska jag säga? Ja, ha det gott. Keep on going. Som vanligt, glöm inte gilla, kommentera och prenumerera på min kanal. Ha det gott, hej hej.